Mikael Norberg. Härligt. Då kanske du snart har... Vad har han nu skrivit? Härligt. Härligt. Då kanske du nu snart har kortet. Jag hoppas det. Men jag har i alla fall satt ett mål. Och det är att innan jag fyller 40 år, så att när jag fyller 40, då är gränsen nådd för mig. Om jag inte har fixat körkortet inom 40 årsåldern, då blir det inget körkort. Leverantörskompaniet.